Nej, men alltså, det är så osannolikt att vi står här och diskuterar. Vi har människor i det här landet som vill vara med och hjälpa till. Skapa skolor som är bra, skapa välfärd för handikappade, för äldre och för friska, vill jag på säga, eller sådana som behöver mödravård. Och så vill man motarbeta det. Om jag vore statsminister som du vill bli då, så skulle jag älska att folket var utav den karaktären, att Absolut. De ville vara med och hjälpa till. Självklart ska man vara schysst och betala sin skatt i Sverige. Det tycker jag är jätteviktigt. Men också att man gör rätt för sig. Vi har stenhårda kvalitetskrav. Både hur många mammor vi får ha, vad vi får syssla med i övrigt och så vidare. Och det är ingen som bråkar. De har ju varit kvar i 30 år, personalen. Det är nästan som man får sparka ut dem. För att till pension? De... Ja, precis. Nej, men de är så duktiga och så omtänksamma. Ja, ja. Och det är det som gör att det blir bra. Jättebra. I landstinget är det också bra, men det behöver bli bättre. Ja,